Det här har varit med i ner. Gula fisk. Vet att det stod säl. Kanon! Gud vad obehagligt. Tog med mig från ut till mig. Men också. Ser du, hon ser mig när jag gör så här. Åh. Han bara, hej! Vad är det för åt? Vad är det? Nu känner jag att jag är nere.